Okej, välkommen till del två. Och nu tror jag har fått ordning på ljudet också. Så i bästa fall är det lite mindre brus. Välkommen till del två av Demokrati och mänskliga rättigheter. Med mig P.O. Särnamma för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Prata demokrati ur olika aspekter. Och e-demokrati, elektronisk, vad ska jag säga då, demokrati kan man ju fundera på. Ska man kunna rösta med hjälp av internet till exempel då. Kossorna här säger ju, apropå demokrati, ät mer fisk. En liten skämtsam demonstration då. Med hjälp av internet är det ju lätt att rösta då. Det har dykt upp lite olika partier, till exempel Popvox, kommunalt parti utan partiprogram i Stockholm, där man har direktomröstning då i kommunen, kommunvalet alltså. Och man kan då rösta på deras sajt och partiet bär fram åsikten. Är det bra? För då blir det ju en form av direktdemokrati. Alltså. Alla som är engagerade i Popvox uppkopplade får sen rösta då i kommunomröstningarna i kommunfullmäktige. Bra eller dåligt? Och det som, om vi hade en klassrumsdiskussion nu så kunde vi diskutera lite då. Men det som är bra är att alla får vara med och man kan få engagera sig. Det som är kanske mindre bra är att alla inte vet om att man kan engagera sig på det här sättet om Popvox är litet. Och att man kanske inte orkar sätta sig in i de här kommunala frågorna riktigt, utan man bara har en snabb åsikt om någonting. För ofta kan det vara lite komplext. Till exempel kan ju flera frågor hänga samman, så att man, om man vill öka liksom personal på skolorna, satsa på skola och undervisning, det är bra. Då kanske man röstar för det. Men sen när man ska rösta för att finansiera detta då, kanske höja kommunalskatten eller göra prioriteringar i kommunen, så kanske man röstar mot det. Och då blir det svårt att genomföra det första, att satsa på skolan, om man drar ner resurserna till skolan samtidigt då, ekonomiskt. Ja, det kanske inte hängde ihop det här exemplet riktigt, men idén om exemplet kanske man kan förstå eventuellt. Okej. Och sen våra val som de ser ut idag med gula, blå och vita lappar då, det här valet för fjärde året, är ju lite komplicerat. Skulle man kanske göra på något annat sätt? Skulle man göra det via internet med BankID till exempel? Skulle ett val funka då? Eller är det bra som det är nu med lappar och väldigt fysiskt och folk sitter och räknar lappar liksom på valdagskvällen och natten? Ja, om man föreställer sig ett val över internet så skulle kanske folk ändå bli lite osäkra på hur det gått rätt till. Och hur ska man kunna kontrollera att det har gått rätt till? Hur ska man bevara valhemligheten när man går in och loggar in sig med BankID och röstar då? Kan man lita på att det finns en valhemlighet då? Ja, och man så det blir komplext att välja internet. Och det blir liksom svårt att lita på lappar och det här fysiska då, det är ju enklare. Och man är alltid rädd naturligtvis att en annan stat kommer in och trollar med val om det sker över internet och hackar och grejer. Så att det blir konstigt då med valresultatet. Så att kanske är fysiskt val, alltså väldigt konkret och med lappar som vi har idag, det bästa. Även om man skulle kunna tänka sig en förenkling av de här lapparna i olika färger och sådär då. Kanske ersätta det med en blankett som man kan kryssa i då. Vi får se hur det blir. Valet 2026 som utifrån 2023 då är nästa val. Demokratins inbyggda problem. Några tankar. Demokrati för, och de har ju varit lite, jag har ju
resonerat lite tidigare också kring detta då. Demokrati förutsätter ett samhälle med förståelse och tolerans mot oliktänkande och respekt för människovärdet. Men vad händer om folkets tolerans minskar? Kan man demonstrera mot demokrati och för diktatur? Jo, i Sverige får vi ju det naturligtvis. Och som vi ser, och är det okej att demonstrera maskerad? Två frågor som belyses i de här bilderna vi ser. Till vänster så ser vi kvinnan med handväskan här som drämmer till en skinhead då, som är högerextremist, kanske nynazist eventuellt då. 1985 blir det årets bild, och hon är också staty tror jag i Växjö, eller någonstans i närheten, jag vet inte var statyn hamnade sen. Det var lite kontroversiellt, hennes släktingar tyckte det var hela var tveksamt. Ni kan kolla länken, Wikipedia-länken, här kvinnan med handväska. Hon är dotter till en kvinna, till en mamma som har suttit i koncentrationsläger i Tyskland, Polen under nazismen. Och nu ser hon nynazister gå på gatan och demonstrera, och då tappar hon fattningen och agerar. Men gör hon rätt? Det är ett godkänt vad jag förstår. Demonstrationståg, och hon slår. Hon protesterar med våld liksom. Ja, det är lite komplex bild där. Man förstår hennes moraliska upprörelse, men hennes aktioner då olagliga egentligen. Är det okej att demonstrera maskerad? Och det kan man väl tycka, och det tror jag också sedan länge är i princip komplext och ganska typ olagligt i Sverige. Lagstiftningen är lite svårtolkad. Men det är också så, om man är högerextrem eller vänsterextrem, att ens motpart då filmar och skriver upp en på listor och sådär. Så man kan förstå kanske då, om man har extrema åsikter, att man kanske vill vara det maskerad. Men samtidigt då, om man begår olagligheter, så är det svårt för polisen att efterforska vem som begick de här olagligheterna. Och vi vill ändå ha ett öppet och transparent samhälle, det är klart. Civil olydnad är också ett sätt att agera i samhället, för att vid sidan av att rösta och engagera sig politiskt och skriva insändare, visa vad man tycker. Och det här innebär ju då att, vad innebär civil olydnad? Jag var tvungen att googla upp det för att få något konkret här att säga. Och här har vi det. Greenpeace säger att det är genom Wikipedia då, att den civila olydnaden har följande fyra grundprinciper. Inget våld, ingen skadegörelse, öppenhet och ansvarstagande. Man gör en aktion som är olaglig, kanske stoppa, kanske att man ska fälla vissa träd. Almstriden fanns det i Stockholm för många, många herrans år sedan. Så man kanske kedjar fast sig, knyter fast sig för att stoppa då. Och vi har ju haft de här vägstoppen i Sverige där personer har klistrat fast sig ut med vägarna, och det har ju handlat om att man inte vill ha återställa våtmarken har ju varit målet för dem, den aktionen. Ja. Så civil olydnad kan vara lite saker, och Mahatma Gandhi och Martin Luther King har ju använt sig mycket utav den här principen då, civil olydnad. Den som bryter, så Martin Luther King kämpade mycket för att de svarta skulle få, till exempel då, att de skulle kunna få rösta. De hade rösträtt, men den var väldigt komplicerad och begränsad i vissa delstater. De svartas rösträtt motarbetades verkligen då in på 40-50-talet.
Och han säger, den som bryter mot en orättfärdig lag måste göra det öppet kärleksfullt med beredvillighet att acceptera straffet. Så man vet att man gör fel och man hamnar kanske då inför domstol eller får böter för det man har gjort. Men det är okej. Och i Sverige då har civil olydnad förekommit på många håll. Till exempel stoppa kärnkraftsavfallsanläggningar, hindra träd från att fällas. Aktioner har gjort på kärnkraftsanläggningar på militära flygfält. Och mest känt kanske ändå är frisläppandet av minkar och andra djur från pälsfarmar. Och på bilden ser vi här personer som klär sig till clowner och går till cirkusar och protesterar mot att vilda djur då ska följa med cirkusar som elefanter och sådär. Följa med cirkusarna runt. Och det har ju rätt resultat. Så nu är det ju bara husdjur, domesticerade djur på cirkusar i Sverige. Och jag tog med en bild på Greta Thunbergs skolstrejk för klimatet där. Hon skolkade på fredagarna för att visa sitt motstånd. En form av civil olydnad då. Och nu blir det lite komplext, men vi får ta det lite för vad det är. I fredstid, mänskliga fri- och rättigheter då. Och här vill jag bara peka på FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Alla människor är födda fria och lika värdiga och rättigheter, som man säger då. Och jag ska ta fram den ett ögonblick. Och här har vi FNs deklaration om mänskliga rättigheter på svenska då. Jag ska ta, och den innehåller, just den här dokumentet innehåller många delar av detta. Men jag tänkte vi tar och fokuserar på de här 30 punkterna, de mänskliga rättigheterna som man antog i FN den 10 december 1948. Och motiveringen till de här mänskliga rättigheterna, jag hoppas du har en idé om vad det handlar om, mänskliga rättigheter rent allmänt då, rätt till liv och frihet och sådär. Vi ska titta på det lite mer sen. De kommer i en speciell tid, 1948. Tänk på det. Och fundera lite på medan jag läser här vad 1948 är för årtal egentligen, vad som hänt strax före. Eftersom erkännandet av det inneboende värdet hos alla som tillhör människosläktet och av deras lika och obestridliga rättigheter är grundvalen för frihet, rättvisa och fred i världen. Eftersom ringaktning och förakt för de mänskliga rättigheterna har lett till barbariska gärningar som upprört mänsklighetens samveten och då skapandet av en värld där människor åtnjuter yttrandefrihet, trosfrihet och frihet från fruktan och nöd har tillkännagivits som folkets högsta strävan. Den början. Det finns mer, det är många eftersom här då, och så komma. Och så slutar det med en kläm att det är därför vi vill införa de här rättigheter och friheterna då. Och eftersom ringaktning och förakt, det är barbariska gärningar, det är ju framförallt det som händer i koncentrationslägerna i Tyskland under andra världskriget. Det var i flera länder det fanns koncentrationsläger, men nazisterna i Tyskland som drev detta då. Det är det som har upprört mänsklighetens samvete. Och därför vill man hädanefter skydda människor från att en stat ska göra så mot sina medborgare igen. Och då begär man då att alla stater ska skriva på det här som ett kontrakt mellan alla länder. Att man lovar gentemot FN, som består av
nästan alla länder. Staten lovar mot alla andra länder att vi ska behandla våra medborgare väl. Vi ska inte sätta igång koncentrationsläger och skapa elände och kaos för våra medborgare. Det är poängen med de mänskliga rättigheterna. Från de mänskliga rättigheterna kan vi också få en idé om vad kan vi begära? Vad är mänskliga rättigheter överhuvudtaget? Vad är det vi vill ha? Vad är det vi behöver, så att säga, som medborgare i ett land? Och då hittar vi följande saker. Jag tar några exempel. Alla människor är födda, artikel 1 då. Alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. De utrustas med förnuft och samvete, bör handla gentemot varandra i en anda i gemenskap. Så ska vi leva i ett land, liksom, på något sätt. Något slags basic. Vi hoppar lite till artikel 3. Var och en har rätt till liv, frihet och personlig säkerhet. Så i ett land där man föds ska man fortsätta kunna leva, liksom, och inte fängslas och inte hamna i, som det står i artikel 4 då, hållas i slaveri eller träldom. Allt sånt slaveri, slavhandel, ska vara förbjudet. Så ett liv i frihet och säkerhet. Det vill vi ju ha, vi medborgare i ett land. Vi vill inte bli utsatta för tortyr eller grym, omänsklig, förnedrande behandling, bestraffning. Vi vill bli erkända som en person i lagens mening och ha skydd av lagen. Och om någonting knasigt händer då, så ska vi hamna inför domstol. Vi ska inte godtyckligt anhållas, fängslas eller landsförvisas. Utan det ska vara en domstolsprocess där vi ska bli prövade inför en domstol om vi, ja, har gjort något dumt eller misstänks ha gjort något dumt. Då. Som det står artikel 10. Och artikel 11, var och en som är anklagad för brott har rätt att betraktas som oskyldig till dess hennes skuld fastslagen då vid en offentlig rättegång. Jag förkortar lite här. Så sånt står det då. Var och en har rätt till nationalitet, artikel 15 är lite, det låter som så enkelt, men tyvärr är det så att alla har inte en nationalitet. Ja. Äktenskap får bara ingås med den blivande makarnas fria och fulla samtycke. Låter som självklart i Sverige, men vi vet att det inte alltid är självklart i alla länder och överallt. Men det är väl något som man vill att staten ska se till att det gäller för alla medborgare. Ingen får godtyckligt frånta sin egendom, som det står i artikel 17 till exempel. Var och en har rätt i artikel 19 till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Man ska kunna få mötas i fackföreningar eller andra möten och politiska möten, som står i artikel 20. Och sen så var och en har rätt till vila och fritid. Man ska ha rätt till jobb. Man ska ha rätt till bostad, står det så småningom. Rätt till utbildning, och det erbjuder faktiskt så gott som, ja, i stort sett vad jag vet, alla länder erbjuder utbildning för sina ungdomar och barn, i alla fall grundläggande då, läsa, skriva, räkna. Så det har funkat, och ser ni att det tar slut här vid artikel 30. Sen finns det fler saker att säga om om sådana här dokument som handlar om mänskliga rättigheter i bred mening. Och ni ser att internationell konvention, den allmänna förklaringen här. Och så finns det lite tillägg och lite saker. Och det finns också barnens rättigheter, konvention om barnens rättigheter, som vi borde egentligen titta på. Vi hoppar av tidsskäl, men jag hoppas kunna återkomma med något tillfälle om det. Tillbaka till presentationen. Så det var FN:s deklaration om mänskliga rättigheter. Poängen, som sagt, är att med de mänskliga rättigheterna att skydda medborgarna från staten då,
alltså statens övergrepp. Och det finns flera internationella domstolar. Internationella domstolen i Haag och ICC, International Criminal Court. Titta gärna lite mer om mänskliga rättigheterna och mänskliga rättigheternas historia. Mycket spännande faktiskt. Den är lång. Och mänskliga rättighetens historia har ju också sitt ursprung i amerikanska frihetsdeklarationen och också från franska revolutionen finns ett dokument. Men det går ännu längre tillbaka i tiden. Ja, frivillig organisationer för demokrati och frihet. Och man kan ju stödja de här processerna då och detta som handlar om mänskliga rättigheter över världen. Och Amnesty International är en sån organisation som ni kanske känner igen. De jobbar mycket mot dödsstraff som finns i flera länder, dock inte i Sverige. Dödsstraff kan man tycka mycket om. Man kan tycka mycket olika saker om det. Man kan tycka om det, men de flesta tycker kanske inte om dödsstraff. Särskilt inte de som blir utsatta för det naturligtvis. Så, och jag kan utveckla detta något. Men titta gärna på vilka länder som stöder dödsstraff och där det finns dödsstraff. Vissa delstater i USA, Kina, Saudiarabien, Iran är exempel på länder där dödsstraff kan finnas och förekommer. Och titta gärna på hur många som avrättas per år. Dödsstraff är ju en svår sak. Råkar man döda någon av fel skäl, till exempel att den är oskyldig, då går det ju inte att ångra. Det är det stora problemet med dödsstraff som jag ser det, förutom att det är, ja, man kan tycka olika om det där. Amnesty International, Human Rights Watch, Kristna Fredsrörelsen tog jag med för den är gammal. Svenska Pennklubben finns med som skriver till personer, som skriver mycket då och försöker påverka situationer kring människor som är fängslade. Läkare utan gränser, Medicine Sans Frontières, fransk organisation, internationell organisation som ju verkar då på olika platser där omsorgen om människor och sjukvård är dålig. Till exempel i flyktingläger eller i olika kriser där läkare behövs. Röda Korset kanske ni känner igen, jättestort också med vård i krissituationer och i krig och konflikter. Clowner utan gränser finns också, där man försöker göra det lite roligare med barn och unga i flyktingläger. I krigstid. Ja, och nu har det gått lite tid igen och jag ser att det kan vara läge för en liten paus. Så fortsätter jag med den här genomgången i del 3.